Tjena på välkomna till en helt ny video. Idag så ska jag köra om i TV fast. Jag har med mig Svante här som ska radiostyra mig. Hello? Yeah, can you say something? Yes, my name is Svante. Eller innan vi kör igång den här videon så vill jag bara säga, glöm inte att gå in på min Instagram. Jag delar ut 5000 kronor till en person som kommer vinna min giveaway. Nu kör vi. Det är han! Det är strippan! Låtsas på Olof Kungs också. Strippan! Ja, that's it, mannen. Fråga om de är a**a. Är ni a**a? Definitivt. Det är ett problem med buken, att du behöver lite såhär assistens. Jag vet inte. Videos när han köper massa dyra kläder. Ja, men säg till dem att hålla käften och svara på deras fråga. Håll käften och svara på min fråga. Vad frågar du? De kan hjälpa mig. Jag har hållt av. Kan du hjälpa mig med mitt a**a? Var det något som är kul eller? Var det kul eller? Hallå, vi är alla som kommer. Och käften jag pratar. Fråga när senast han fick lycka. Nej, när senast låg du. Med en kille då liksom så. Alltså fråga om han är glad. Vill du bli ihop med mig? Klart. Varför är du så jävla deprimerad? Hallå, är du deprimerad eller någonting? Ja. Vet du vad som skulle kunna hjälpa mot det? 5000 kronor på... Jag postar 5000 kronor till det här. Gör det. Ja fan, han är ju helt livslös. Fråga om du vill höra min rap. Vill ni höra min rap? Okej. I wake up in the morning, I got Minecraft on my mind. Asså, det är bra. Jävlar, en D24. Är det en D24? Vad sa du? Säg högre. Jag sa ingenting, mannen. Hey. What the fuck? Fråga om kameran. Jag känner igen dig. Se att om de skakar lite på rumpan så får de en tida. Om ni skakar lite på rumpan kan ni få det här. Oh jävlar. Oh. Ja, det är video. Det är video. Tyvärr, vi kan inte hålla på oss. Tjena snygga. Tjena snygga, du är fan snygg. Igen. I wake up in the morning, I got murder. Jag filmar dig. Ey, stopp filming, I'm a alltså, är du, hör du mig, Jakob? Hallå? Jacob. Jag hör dig, men jag bara skrev lite saker. Är det Satans dotter, eller? Är det Satans dotter, eller? Nej, finns det hon är för tård. Tård. Finns det en extra plats där? Men vad fan, jag sa att det finns extra plats här. Det är väldigt trångt. Kan du rappa lite? Kan du rappa lite? Nej, jag kan inte rappa, men jag kan sjunga. Ja, sjung då. Gör det, jag ber dig, gör det. Droppa boys. Droppa värsta barsen nu. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela på musiken som du alltid brukar. Satans dag. Men vad fan håller hon på med händerna? Hon gör lite kung fu fighting. Hello, Aina Koftovic. Hello. Fråga om kan jag rappa så på engelska. Kan du rappa för mig? Tjena, vad är det för dem? Ja, tjena, jag har träffat er innan alltså. Dags att visa götter nu. Säg till henne att fokusera på köket. Hallå! Nej! Fokusera på köket nu för fan. Svara ja eller nej. Spelar du in en video? Men ja, one boy and one girl. Ja, Sebastian, min bror, vill ta en bild. Men sen så får du ta bort oss i klippet. Nej. Alltså, nu ska vi ta ett samtal. Hallå? Ja, hej. Hej, vad är det? Vem är du? Vem jag är? Ja. Vad ska jag säga? Så att vad ska jag säga? Jo, mamma är det. Jag säger bara din mamma. Din mamma? Nej, jag säger mamma. Min mamma är inte kille. Va? Vad sa hon? Min mamma är inte kille. For legal reasons, how old are you? I'm 15. She is 15. Oh, hello. Kan du rappa? Ja, chilla. Okay. Jag kan sjunga den. Rappa den. Ja, kör nu. Okej. Chill. Tre. Utan bit. Vänta. Utan bit. Utan en låt. Jag blir den här. Nej, kör. Nej. Jag ser inte. Vem är det du vill träffa till mig? Det är jag. Det är nervöst.
Ejo. Sjunger i In the Call. In the Call. Du och jag. Du och jag, baby. Du och jag. Och baby. Vilka mer? Eller hur många mer? Det är du och jag. Det är du och jag. Slutet. Men vi är hur många mer? Det... Lyssna, det är du och jag. Vi pushar tillsammans. Lyssna, det är du och jag. Va? Varför ser hon på dig sådär? Hon har blivit, hon har fastnat för mig. Fråga om hon är eparaggare. Ja, jag vet inte. Är du eparaggare? Fuck, nu kommer hon på fem. Kukis! Håll satan! Lägg ner kameran, snorung. Lägg ner kameran, snorung. Ska du åka på chefsmän? Ska du åka på chefsmän? Nej, tack, det var. Vadå, vill du vevas? Kom Jönköping, jag kommer... proppa dig med nugget. Så, det var allt för den videon. Hej då, shoutout till Svante som är till. Svante? Ja. Ska du säga? Ja, säg hej då eller någonting. Är videon klar, eller vad? Ja. Ja, hej då.